Nu är jag här i bussen och klockan är typ runt 10 kanske. Men jag står och knoppar henne. Jag har en fläta och delat upp manen. Idag ska hon hoppa en mils för B. Bedömning A0 och sen är det en inverkansklass i klassen. Och när vi ska hoppa en mils för B+, vilket är 1,25. Och jag filmar med min mobil, det är därför kvaliteten är så dålig. Nu kan jag fortsätta knoppa henne. Jag vill se när det är klart. Fidelifa har utsläppt man för att jag försökte knoppa och det gick åt helvete. Så. Men jag ska eventuellt knoppa alla, vi får se. Och sen vloggade jag inte mer från den helgen, eller vad man nu ska säga. I Kungsbacka, jag har vloggat mer efter. Men det är i Kungsbacka har jag tyvärr inte vloggat något mer. Men här är i alla fall Fidelis med SOB på lördagen. Är det? Ja, det är lördagen. Och här i den här klassen så kommer vi att ha 5 fel. Jag spoilar lite, men jag gissar att många av er redan har sett resultatet och så. Och jag kommer förklara precis vad som händer och varför det gör det. Men hon hoppade väldigt fint och hon luftade som ett intervall på framhoppningen alltså. Hon var väldigt, väldigt fin. Måste säga. Nu ska vi se här. Nu ska ni kolla noggrant. Där! Kolla vart hon kollar! Kolla vart hon kollar! Kolla vart hon kollar! Ser ni? Hon kollar över hindret. Hon stannar inte på hindret. För att bredvid hindret så var det utgång. Och vid utgången så var det en liten miniläktare. Där ser ni att hon inte egentligen vill gå förbi. Så var det en liten miniläktare där det stod massa människor och fotografer och höll på. Så att hon tittade på dem och tittade absolut inte på hindret. Man ser även dagen efter att hon inte riktigt vill gå dit. Alltså hon drar liksom lite därifrån. Även då klarade jag det. Men hon ville inte riktigt gå dit. Och det var många hästar som stannade där på hinder som stod där under helgen. Väldigt mycket stopp. För att de tittade inte på hindret, de tittade på läktaren som var bredvid. Så det där stoppet hade absolut inte någonting med hindret att göra. Och Fideli är jätteduktig. Hon är ingen stopper. Absolut inte. Hon stannar inte. Men så det var så här. Hon såg hindret för sent tror jag. Men nu ska jag sluta babbla det. Och nu är det Nalle här. Och det är en mils för B+. Alltså en 1,25. Och Fideli hoppade alltså en 1,10 nyss. Och i den här klassen har vi 8 fel. Man hoppade så fint. Alltså jag är så nöjd med den här rundan. Jag rev 3B för att han blev lite flack. Och det är därför att jag inte fick igenom min förhållning. Men han hoppade så fint. Den här klassen är så nöjd. Han blev lite stark på några linjer. Och jag fick inte riktigt igenom mina förhållningar. Men alltså själva hoppningen var så grym. Och så Nalle har verkligen varit så sjukt fin hela helgen. Och där kom jag ut lite för mycket på vägen. Men det fixar han. Han är så duktig. Och förut hade, alltså Nalle, han var lite oförsiktig förut och kunde ta en bom egentligen som var lite onödig, speciellt då på räcken. Men han har blivit jätteförsiktig och fin. Nu är det då från söndagens klasser och anledningen till att jag inte vloggade här var för att jag gick upp 8, red mina 2 klasser. Det var liksom så tajt om tid så jag hann liksom inte vlogga där. Jag fokuserade på mina klasser då. Men i alla fall, Nalle var först ut i en 1,20 med så B. Och han har börjat hoppa så fint i 3 kombinationer. Kolla vad fint. Alltså åh, han har verkligen blivit så sjukt fin. Alltså jag blir så typ helt exalterad över hur fin han har blivit. Jag är så glad. Och sen här, när man tar ihop honom och får igenom en halv hals så gör han nästan som ett litet ryck. Alltså så här som ett litet skutt. Och då såg ni där att jag flög upp lite i sadeln. Och där var egentligen 6 grader som jag gick på 7. Ah. Herregud. Men nu är det i alla fall omhoppning. Och just det, på lördagen så tog vi inga placeringar. Inte på någon av hästarna. Men här då på, i den här klassen så kommer jag 3. Min Nalle. I den här med soben. Han var väldigt fin men det var lite ryckigt i omhoppningen. Så jag förlorade nog ganska mycket tid på det ändå. Det var inte min bästa omhoppning. Och nu hörni, nu kommer vi till höjdpunkten på helgen. Fideli hoppar en mils för A Grand Prix 1,20. Och där räddade hon mig. Hon är så duktig. Och där ser ni liksom att hon inte är en stopper heller. Alltså hon räddar ju mig i sådana där lägen hela tiden. Oavsett hur tittiga hindren är så räddar hon mig.
Och där ser ni här lila till vita hindret. Där står det ju en kombination. Fast den är åt andra hållet. Ni kommer se sen att hon tittar upp mot läktaren. Och hon drar lite till höger där. Ni kommer att se det sen. Och nu ska vi se. Nu är det en trippelbär. Och den behöver man lite plats på. Här känner jag. Ser ni hur jag rider fram. För att liksom räcka över den. För hon behöver lite fart på dem. För att hon är lite kort i rocken. För hon hoppar så högt. Men nu ska vi se. Nu hoppar jag kombinationen. Kolla här. Där. Hon vill inte gå dit. Hon vill inte. För att hon är ju rädd för läktaren där. Ja men alltså det här. Den här runden är ändå så galet bra. Jag menar. Min svår är det högsta man får hoppa på C-pony. Och nu har jag nollat det med visen. Men bedömningen var en winning round. Så att nu var det omhoppning. Och vi var 3 stycken till omhoppning. Och som tur var så var vi 3 placerade i klassen. Hon var jättefin i omhoppningen också. Och jag rider stora vägar. För att det här är typ vår 4:e med bra tror jag. Och jag vill liksom inte rida snabbt på henne. Men hon är ju så snabb ändå. Hon blir ju faktiskt väldigt stor galopperare när man rider på henne. Då att de stora galoppslag. Så här, det ser kort i kombinationen till och med. Brukar nästan aldrig få. Men här nu så kommer jag då tight, eller vad säger jag, jag kommer nära på trippen. Och som sagt så då behöver ju hon plats och då tar hon den med bakbenen. Jag är så nöjd och vi kom 3 ändå i Medelsbra Grand Prix och det är inte helt dåligt får jag ändå säga. Hej Sam, det är söndag och klockan är 21:40 och vi har precis kommit hem. Så här står jag med dem. Så att nu vill hästarna gå ut, alltså jag har seriöst inte vloggat någonting. Typ. Men alltså igår så efter mina starter så var klockan 9 så jag åt middag, gick och la mig. I morse så gick jag upp, okej inte jättetidigt men 8 någon gång där. Och oj förlåt nu filmar jag jättedåligt här. Men då gick jag upp typ 8 och då var jag liksom i första klass då. Och sen när jag hade hoppat klart Nalle så gick mamma direkt och hämtade Fideli. Jag red mitt ärvar på Nalle för jag kom 3. Och sen så hoppade jag direkt upp på Fideli. Så att liksom, det inte varit så mycket att vlogga. Han är klar. Så, alltså, jag har inte vloggat hemresan heller för den ser ju likadan ut som ditresan. Bara det att nu var det så halt, oj. Så att det tog ändå väldigt lång tid att åka hem. Det tog ju minst en timme längre än vad vi hade planerat eftersom att det var så halt ute då och vi har ingen Nalle! Åh! Jävla bergset! Kolla på honom! Namen! Skärpning! Kom hit! Herregud, han har stått i släp 8 timmar där i första gången. Nej, inte igen! Ja, det där är husbilen så kör det. Den är jättefin. Namen! Han är rädd, pappa. Han är jätterädd. Stäng av lampan. Du är läskig. Usch vad farlig. Där finns en. Min bebis som håller med Sraina. Nej men nu ska vi väl gå lite här med hästisarna. Men jag kommer att filma imorgon också när jag packar upp och så. Det är som att det inte blir så mycket film. Så blir det verkligen så här hemresa plus upppackning. Och allting. För vi kommer inte packa upp idag. Förmodligen nu så. Går vi med hästarna en stund och sen liksom tar vi in dem och går in och lägger oss. Så jag är jättetrött så jag kommer inte orka packa upp någonting i alla fall. Ja. Ja nu gick mamma åt något håll. Ja. Jag återkommer antingen imorgon eller senare ikväll. Så där, nu står hästisarna här och de äter mat och fick typ en liten minikraft. Alltså de fick så här jättelite kraft. Jättelite sådär grej för hovarna. Och så fick de massa morot och massa godis istället. Och så här ser salikammaren ut just nu. För att jag som sagt då orkar inte packa upp. Så jag ska bara låsa till salikammaren. Och sen går jag in. Och nu är jag inne. Och jag tänkte visa er alla priser som jag har vunnit i helgen. Och nu ska vi se vad jag ska börja med. Vi kan börja med mina recepter då. Och då har jag 5 stycken. Jag drar hem med andra ord. Och då ska vi se i fredags, första dagen då, så kom Fideli 7 eller 1 A. Och Nalle kom 2 med SOB. Och sen
på lördagen, så vart det ingen rosetter för min del. Och sen idag, söndag då, så kom jag trea med Sofia Panalle. Och den är skitig för att den ramlade ner i marken, så det lera på den. Och sen så blev Fideli trea i Grand Prix. Och då fick jag först en sån här Kungsbacka rosett och sen en Little World Equestrian rosett, för att det var typ de som sponsrade klassen. Och i Grand Prix då så fick jag blommor. Och det fick jag även när jag kom trea på Nalle i Milsbobé. Men sen så i Milsbobé så vann jag... Oh! Gud, det här är inte ett rosett. Men jag vann tiden ett grimskaft. Och sen så vann jag ett... Var bra också, ett vitt. Så ser det ut. Så det var det jag fick i min sobe. Nej, vänta. Just det, jag fick den så här från Agrias ponyklubb. Så fick jag en Agria ponyklubb-mössa. En EM-mössa. En typ bok. Anteckningsblock eller någonting. Lite så här blanketter eller brosjurer eller vad det nu heter. Det var väldigt fina priser ändå. Det var så här mycket saker. Vi ska stå under den här kanske. Och sen, första dagen då fick jag ingenting. Då fick jag bara plaketter. Jag vet inte om jag fick startavgiften tillbaka. Men ska se, jag ska höja den här lite. Så. Men sen idag i Grand Prix så fick jag... Oj, den här hinken full av priser. Det står också lite om vad du kryssar den på, va? Ja, nu kör jag. Och då fick jag först en sån här påse. Och i den så är det ett ljus. Och ett presentkort på 300 kronor på deras webbshop. Men det var ett väldigt fint ljus. Så här ser det ut. Och sen är det typ så här kopparfärgat inuti. Och sen så står det... Enjoy the little things in life. Love. There is no place like home. Home is where the heart is. Ja. Men det såg i alla fall fint ut. Så det var bra. Och sen så fick jag då även plakett. Och plaketterna ser ut så här. Och sen så fick jag ostbåge. Kexchoklad. 1 kilo morötter till hästisarna. Sen 3 stycken. Så, 3 stycken sådana här festisar. En sån här ballerina så att det blir helt krossad. Och ännu mer godis. Sådana här är fett goda då. Och sen så var det några, speciellt en tjej då. Som typ kom fram och gav mig saker efter varje klass. Det var jättegullig. Men idag då så fick jag en cola och en julmust där hemma. Oj. Och sen så tidigare dag så fick jag en Loka Crush. Och så här knoppsnoddar, blå och rosa. Så var det ytterligare en annan tjej som kom fram. Och så fick lite hästgodis. Så blev hästisarna glada. Det är det jag har fått i helgen. Så det är ändå en del priser jag samlar på. Titta vad fint det blev. Hejsan, idag är det måndag. Oj, nu var slusken här också. Och klockan är 7:15. På kvällen alltså. Boom. Nej, men nu är jag och mamma ute i stallet. Och mamma gör mat och jag ska mocka. Så jag tänker att jag fortsätter lite på den här vloggen nu. Så får det bli lite stallvlogg också. För jag har ju det här att packa upp. Och den här videon ska upp imorgon bitti. Så jag får sätta mig och redigera hela kvällen sen då. Men vad gör man inte för er liksom? Nej, jag skojar. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Men nu ska jag ta och mocka. Och mamma håller på att göra hörpåsar, verkar det som. Och as usual så har jag min rosa skottkärra och min gröna grip. Och jag börjar med Fisens box. Thank you.
Sådär. Gud, jag har morot i munnen. Nu är det mockat och de har fått en liten tuss och morötter och godis. De har även vatten, sin saltsten som alltid hänger där för sig. Någon har också fått mockat, sen har inte morgonhög kvar. Och så har även han fått tuss. Och så morotar och godis, vatten. Och så har mamma och slusken såklart gjort höpåsar och hinkar. Och så är det sopat där också, så nu ska vi bara gå och ta in dem. Vad gör du? Han har precis fått morot, så han springer runt och letar efter mer. Så nu tar vi in hästarna och båda två är jättespända. Speciellt den där ser ut som, om ni ser. Men Fidelie, hon går fort bara. Så nu står hästen i sina boxar och de äter sina morotar och godisar. Och sitt här, för Fidelie är snabb. Så nu ska jag gå in och jag ska besvara dagens frågor idag. Så där, nu sitter jag i mitt rum och alltså, jag bara kom på en sak. Alltså, vet ni känslan när någon sätter sig bredvid på bussen och somnar och man ska av? Det händer mig idag. Alltså, nej men alltså det är så jobbigt. Alltså jag får ju ångest. Jag får verkligen ångest när folk gör så. För att jag var så här, det var en kille som kom på. Och typ en eller två stationer efter, för att det är ganska långa stationer. Det var kanske 20 minuter, 15-20 minuter i alla fall kvar tills jag skulle gå. Men så sätter han sig bredvid mig och till en början är han vaken. Men sen märker jag sen när det är kanske 5-10 minuter kvar, så somnar han. Alltså förstår ni paniken? För alltså, när, alltså är det någon jag känner? Men då är det bara, hallå, hej, vakna, hallå. Men nu är det liksom människor jag aldrig någonsin har sett förut. Och liksom man ska väcka människan. Och man vill ju inte väcka en människa man inte känner. Så jag satt där och bara, hehehe, oops. Och så här började dra jackan. Jag satt och hostade. Och jag så här rörde på mig. Så jag råkade så här komma åt honom. Och till slut vaknade jag bara, oj, ska du av här? Jag bara, ja. Men alltså det värsta som finns, som tur var Henrik det här idag, men det är när de har hörlurar på sig också. Med typ såhär en podd eller musik eller någonting. Och de verkligen somnar helt. Och då kan man inte hosta eller börja dra jackor. Man ska verkligen peta på människan. Och det hände mig för ett tag sedan. Alltså det var typ det, alltså värsta jag varit med om. Nej, inte riktigt. Men det var så pinsamt. Eller det är väl inte egentligen så pinsamt. Men det var lite stelt och jobbigt. För då var det en tjej som satt sig bredvid mig. Och så somnade hon. Och så hade hon hörlurar med typ såhär hög musik. Alltså jag hörde musiken ut ur hörlurarna. Och då började jag putta på henne. Och hon har verkligen somnat. Hon vaknar inte. Hon börjar så putta lite till. Vaknar inte. Och till slut får jag ta tag i hennes arm och bara, hallå, jag ska av! För att då var det typ så att bussen stannade vid busshållplatsen. Och hon bara, oj. Och så helt nyvaken. Och jag bara, hallå! Alltså den paniken. Oh. Nej, det är inte kul att åka kommunalt alltså. Men jag tänkte att jag ska svara på lite dagens frågor. Jag tänker att jag ska hitta i alla fall en 3 stycken. Så jag tänker att jag tar bara lite frågor. Nu går jag in här på min senaste Kungsbacka-vlogg. Ska vi se. Här har vi en ganska bra fråga. Kan du göra en vloggvecka när du har fått 10 000 prenumeranter? Dina vloggar är bäst. Tack så mycket. Och när jag får 10 000 prenumeranter så vill jag lätt göra en vloggvecka. Men det beror på när jag får 10 000 prenumeranter. Jag kan inte lova att jag gör precis då. För att jag kanske är på något meeting. Eller att jag är borta ett tag eller något sånt där. Men jag lovar ingenting. Men det låter väldigt roligt att göra en vloggvecka när jag får 10 000 prenumeranter. Det låter väldigt intressant. Men jag kommer inte lova någonting. Okej. Vart har du köpt dina förvaringslådor till fodret? Dina videos är bäst. Tack så mycket. De har jag köpt på IKEA. De är supersmarta. Och jag måste bara säga det. IKEA har så smarta grejer. Alltså vi har massa saker därifrån som vi använder ute i stallet liksom. De har så smarta grejer. Dagens fråga. Här har vi någon som skrivit då dagens fråga. Varför rider du nästan aldrig på i omhoppningen? Det är bäst. Tack så mycket. Fina, fina du. Om jag ska rida på i varje omhoppning så sliter ju det väldigt mycket på hästarna. Och jag rider verkligen, okej, jag rider nästan aldrig för vinst egentligen. Jag brukar säga så här: antingen så rider jag för en nollrunda, eller så brukar jag säga att jag rider för en femte plats. Oftast rider jag för en femte plats.
för att nej, inte oftast är det nog för nollrunder. Men annars är det för femte plats. Och sen enda gången jag faktiskt är det för vinst. Det är nästan om jag... Gud, det är typ om det är någon så här kanske stor klass. Eller på någon så här cup eller någonting. Där man bara behöver nolla. Det är nog så. Eller om det är någon Grand Prix. Eller ja, Friends i häng då, kanske jag sa. Men det, som sagt, det sliter på hästarna. Och jag vill ju också att mina hästar skulle tycka det är kul att få gå om hoppningen. Och få göra det varje gång, så kanske de tröttnar, jag vet inte. Så det är därför jag gör det. Okej, jag tar en till fråga. Och det är lätt en av de vanligaste frågorna. Och det är: vad filmar du med? Och just nu, och när jag vloggar, så använder jag min Canon Legramin X. Och vad jag vet så går väl den inte att köpa längre. I Sverige i alla fall. Jag tror man kan beställa den för utländska sidor. Men jag vet inte om jag rekommenderar det. För det kanske är svårt att hitta en sida som är säker och så. Men jag fick min i julklapp. Och mina föräldrar köpte den när den fortfarande då fanns att köpa i Sverige. Och sen har jag gjort vanliga videor som inte är vloggar. Jag har filmat med Canon Legramin X några gånger. Men annars så... Du ska hämta kameran. Jag vet inte vad den heter, så jag får läsa på den. Så här ser den ut. Nu ska man visa en sån här. Och nu är den upp och ner också. Så! Och titta, här står det till och med HD på den. Det kändes ju lite bra. Men här står det att det är en Sony. Oj, HDR... CX520. Jag vet ju inte vart man hittar så här vad kameran heter. Men om jag filmar här på sidan, så ser det ut så här. Om det liksom är... För jag tror att vi köpte den här för ganska länge sedan, så det finns ju risk för att den inte finns kvar. Men ja, så ser den ut. Mycket bra kvalitet enligt mig. Fast jag... Ja. Men jag tycker för sig att det är bra kvalitet på den här också. Jag tycker om den här väldigt mycket, för den är så liten och smidig. Så den här kameran kan jag verkligen rekommendera om man nu kan få tag på den på något sätt. Men nu har jag svarat på frågor här ett tag. Nu har det gått 7,5 minut. Tjoho. Fast det här ska ju för sig klippa, så att det kommer inte vara 7,5 minut med frågor. Gud vad jag babblar. Ja, tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Och nu har jag alltså gjort då 3 videos som har fokuserat lite mer på meeting. Och speciellt det här då i Kungsbacka. Men efter det här nu, det här är alltså sista vloggen från Kungsbacka och tävlingssaken för den här gången. Jag kommer såklart inte sluta tävlingsvlogga. Men i alla fall för den här gången så var det sista. Så tack för att ni har kollat på alla. Och tack för all fin respons jag fått. Så ses vi i nästa video. Glöm inte att prenumerera. Hej då!